Om ett team har både MIG-exemplet att gå från 73 anställda till 100 anställda till slutet av året och Key Activity-exemplet att boka in 5 intervjuer med potentiella kandidater varje vecka, skulle accelerationsmötet kunna gå till ungefär så här. Teamledaren briefar kort teamet på deras prestation under förra veckan och teamet ger i sin tur input på om något utöver det vanliga påverkat deras arbete och om något behöver justeras framöver. Därefter är det dags att ta varje teammedlems åtaganden för den kommande veckan. Hur många intervjuer kommer varje teammedlem åta sig att boka in för att nå det veckovisa Key Activity-målet på 5 bokningar? När alla teammedlemmar tagit sina åtaganden är det dags att summera mötet för att sedan återgå till att accelerera på sina mål.